standing still. But nothing else matters now, you're not here. So where are you? I've been calling you. Skicklig du är och fantastisk när du vågar släppa fram sårbarheten. Du är ju bara helt outstanding. Vilken röst, vilken karisma. Vi älskar dig. Åh, Vanda. Tack, tack, tack. Ibland bara kunna skjuta från höften och bara glida in och säga shit, jag gick vidare. Och sen går du tillbaka och så sätter du allting. Även fast jag ser att du skakar i fingrarna så här och visar vad skåpet skulle stå. Liksom. Stadigt och bra. Ja, Amber, alltså den här prestationen, jag vet inte, alltså, ibland är det väldigt svårt också att förklara i ord så att det också går hem i tittarna. Jag tror här i studion var det solklart vilken känsla du förmedlade här och nu med liksom att vara ett wildcard och inte helt förberedd och givet att du skulle upp på scen. Alltså du är oerhört bra. Och ikväll var kvällen du vann över mig. Vi har varit lite så här, lite du vet. Lite, du fick mig nu. Tack, tack.